Just nu så har jag bara kanske en eller två frågor som är väldigt svåra för mig. Första är när de spelar, alltså den. Och jag vill veta mer om olika sätt med högerhanden. Jag vill att du demonstrerar för oss hur du gör och sen kan vi kolla på. Folkhögskola där alla som vill lära sig olika saker inom olika, alltså det finns olika utbildningar. Det finns musik, vi har textil med mera, vi har kockutbildningen och jag går folkmusik, gitarr och fiol. Men jag ville helst gå tambura också, men tyvärr så finns det ingen lärare i hela Sverige, alltså en utbildad lärare på en högskola, universitet eller folkhögskola. Men tack vare Anton så har jag hittat min fina lärare. Tack. Och vi kommer ha kontakten med varandra i framtiden, hoppas jag. Och jag kommer lära mig så mycket. Vi ser inshallah på vår språk. Men jag vill fråga om dig, varför du valt folkmusik? Ja, som sagt tidigare, min farfar har varit en tambura-spelare i Afghanistan. Han hette Payan Dali. Och jag personligen vet inte så mycket om Payan Dali. Men min mamma har berättat lite grann om han. När jag var lite yngre då. Kanske för några år sedan. Och då satt jag och tänkte på varför han ville spela, varför han ville sjunga. Vad hade han för budskap i texten, i hans låtar? Och att han ville säga någonting. Han ville säga att det finns rasism, det finns folkhat och folk vill inte att vissa, alltså oss hazaras, ska kunna leva bo i Bamyan. Det är därför de har försökt. De har bombat Buddha-statyerna i Bamyan innan jag föddes, eller när jag var född. Och jag vill helst att min pappa ska vara stolt över mig. Jag tror att min lärare har också samma tanke. Han vill också att hans pappa, Marhum Sarwar Sarkhush, ska vara stolt över honom. Så det är min anledning. Det är varför jag vill att den ska leva vidare. Jättebra. Okej, det var bra lektion tror jag, eller hur? Ja. Men jag är lite nyfiken som du lärt från din lärare på din högskola. Jag vill du spela något låter från Hazarer om du... Jag hörde att du kan spela några låter, eller hur? Ja, det kan jag. Det är bra. Måste gud. Nu han stämmer sin dambra. Bra. Och jag vill spela långsamt att folket kollar och tittar på dig och lär sig. Okay. Jag kan inte de här fingersättningarna än. Det spelar ingen roll. Som du kan, det är bra. Okay. روزی که در بامیان رسیدم و یادم آمدی آهی کشیدم ای من داند و داند خدایم چون مرغینی می بسمل می تپیدم می تپیدم
بندر رفیق جو سیاپ کی تو نور بندر رفیق جو جانی تو بخملی کابل نشینم چی ساز و ملکی کو بندر رفیق جوی از اصیل خون مردمی شاری علی دورانم گیده سر مقالی علی دشانی دیگر و مالون نموشی دشان ما دختری سرداری علوی Du spelar jättefin och bra. Jag vill du spela en annan också. Jag tror du kan, vad heter det? Imahi Alam Suziman. Ja, den är också jättefin. Jag gillar den låten så mycket. Ja. Nu, det blåser åt den. Ja. عزیزم جان جان از ما گنا چیدی ما این گنا بخشیده ای عزیزم جان جان از ما گنا چیدی می بریم سوی چمن جان جان گل بچینیم دامن دامن چین بیت با من عزیزم جان جان از ما گنا چیدی تو گل بچین بیت با من عزیزم جان جان از ما گنا چیدی براو براو فانتاستیک دو اسپلر اکتیفین من یو ویل اسپلر سم لوت من دو کان کولا det är bra att du lär dig mer, men annars du spelar rätt fint och du sjunger också. Thank you.
Fint. Tack. Okej, det var jättefint idag att träffa dig. Och tack att du kom från Dalarna till Vänersborg kommun. Och jag är jätteglad att träffa dig. Och förut vi hade kommunikation från online. På telefon och WhatsApp. Eller man kan säga Skype. Men nu vi träffat och jag delat med honom mina erfarenhet och not. Och jag tror Martin Zafari är jätteduktig. Han kan lära sig och han kan spela många olika instrument nu. Jag såg du spelar jättefin gitarr också. Och jag hoppas att du fortsätter. Och ditt mål är jättefin. Alla gillar musik. Och alla gillar att lära sig musik. Och sjunga och spela. Och din mål är att du vara en lärare. Sen jag hör av dig att du vill skriva en bok för en historia för musik, för folkmusik. Det är jättefin mål. Jag önskar att du blir bra på ditt mål. Men jag vill fortsätta med dig på online när du behöver hjälp. När du har frågor, du kan jättegärna ringa mig eller skicka mejl. Säga någonting det sist du kan säga hej då. Jag skulle bara vilja tacka min kära lärare Rauf för att jag fick komma här och vara en gäst. Det är en ära för mig. Det är en helt nytt upplevelse. Jag ska bara tacka dig för att jag fick vara med och tack för din tid.